Jag ska bestämma värdet på A så att de här båda bara skär varandra i en enda punkt. Så hur gör vi det? Ja, vi kan ju ta och gå tillbaks här då. Och så sen så får jag ändra. Det är 2x plus 1 här och nu ska jag byta. Och så sen så här har jag samma. Så jag får byta från plus 1 till någonting annat. Vi kan ju sätta en siffra 2 här och så ser vi vad som händer. Så gör vi bara draw igen. Och då ser vi att de fortfarande skär varandra. Det som hände det var att den här linjen kom lite högre upp. Såg ni det? Vi kan ta och byta ut den här 2:an mot en 4. Oj. Plus 4. Så ser ni att den kommer ännu högre upp så där. Så det jag vill att den flyttas neråt. Så då går vi exit och då kan vi se vad som händer om jag bara sätter en nolla där, inte plus 4 utan 0 bara. Så, och väljer draw. Då såg vi att den flyttas, den här blå linjen flyttas neråt, men fortfarande inte tillräckligt mycket. Så då trycker vi så där, då kan vi ta minus 5, ser vi vad som händer. Ta i lite grann och då ser vi att den här blå kom ner lite grann för mycket. Går jag tillbaks. Och så sen så ändrar jag från minus 5. Nu ska vi se. Nu ska jag byta. Det är den blå jag ska ändra i. Och så tar vi minus 4. Tittar jag. Nej. De skär de inte varandra alls. Går jag upp igen. Och så tittar jag på minus 3. Sådär. Och nu ser det ju ut som om de skär varandra i en punkt. Och nu kan jag ju kontrollera och se om det stämmer. Jag trycker Shift, G, Solve. Och så väljer jag Intersect. Och så sen ser jag en skärningspunkt där. Och så trycker jag till höger. Och så ser jag att den här tänker lite grann, min räknare tänker. Men jag får inte upp någon fler punkt. Oavsett vilket håll jag går åt. Alltså, då finns det bara en skärningspunkt. Och den skärningspunkten var när A-värdet var minus 3. Så svar A är lika med minus 3.